Under krisberedskapsveckan 2019 har vi låtit familjen Björklund i Visby prova sin egen hemberedskap. Christer Stoltz, vilka är dina bästa råd till hushåll som vill stå bättre rustade vid kriser? Ja, det är till att börja med att man funderar över hur man klarar de basala behoven. Att man är förberedd och har tänkt igenom inom familjen. Hur man exempelvis gör med matlagning och vilken typ av varor man har hemma. Torrvaror i form av pasta, ris och så vidare samt konserver. När det gäller värme, om det är kallt ute, att man funderar på om man har någon alternativ värmekälla eller att man, om man har tillgång till varma kläder eller campingutrustning, som man, ett tält till exempel, som man kan slå upp på en lämplig plats i lägenheten eller i huset för att kunna hålla värmen. Och sen sist men inte minst vatten. Man kan dels lagra vatten själv givetvis i plastdunkar, men också att man ser över vilka kärl man har, vilka dunkar man har, att kunna hämta vatten på de nödvattenplatser som regionen i sådana här situationer kan behöva sätta upp. Och sen även att man samverkar med sina grannar och nära och kära, att man ser över och jobbar tillsammans i en sån här situation. För man kan ha olika saker i olika hushåll som man kan byta med varandra och dela med varandra och på det sättet få en bättre möjlighet att klara sån här situation. Jag tycker det är jättebra att man har en vevradio, för att den kanalen vi använder i händelse av samhällsstörningar, det är ju P4 Gotland i vårat fall. Det är ju en beredskapskanal och där vi kan gå ut med information runt krisen. Sedan så är det viktigt också med tanke på att man ska kunna kontakta sina anhöriga, att man har en lista nedskriven på de viktigaste telefonnumren. För hur den är, så har man en i telefonen, en telefonbok, då är det så att när strömmen försvinner i telefonen, då försvinner de telefonnumren också. Så en lista med nära och kära, kanske arbetsplatsen och så vidare. För det kan ju vara så här att även om mobilnätet går ner, så kan det vanliga telenätet fungerar i alla fall, och då är det bra att ha dem nedskrivna, de telefonnumren.